Köpte jag precis en kniv här för 9000 Robux? Ja. Ja, det gjorde jag. Okej, vi är där i första rundan och för att ge er en liten referens så är det ungefär så här fort man kan kasta den vanliga kniven. Ni ser, det är ganska fort, men det är inte fort nog. Vi kan ta och prova en runda med den här vanliga kniven bara för att ge er en liten smakprov innan vi liksom sätter på spamkniven. Och hörni, tycker ni om videos på sådana här spel och vill se mer, glöm då inte att lämna like till den för samt prenumerera på min kanal och så på ringklockan. Nu ska vi se om jag kan ta den här snubben på taket här. Du var väldigt hoppig du, det märks. Vi har ju också en target då helt enkelt och man får ett reward ifall man besegrar dem, så jag ska försöka hitta dem. Men jag har ändå inte sett my beat friend. Kaplow! Oh! Åh oh, nej, de sköt någon mig precis samtidigt. Ja, ah, de sa där uppe. Sådär, nu fick vi dem. Vänta hörni, jag har sett min target. Vi har vår target här på taket. Vänta, kan du bara stå stilla? Sådär, yes, target eliminated. Nu har vi Ronald Marco. Så gå upp mot slottet kanske, det verkar som att det är många här borta. Hallå, hallå? Där ser jag att någon har blivit besegrad. Där har vi någon, oh wow. Det märks att jag inte har kört här tillräckligt för att liksom kunna träffa bra. Men, ja, men vissa får man i alla fall, vissa så här, här och där. Nästa target är Unicat, oh. Var kan de befinna sig idag? Unicat, är du inne i slottet kanske? Oj, där var du bakom mig, herregud. Wow, oh. Och där har vi dig. Sådär, quad kill. Nu verkar vi få ihop det här lite grann. Där har vi någon. Oh, oh, oh. Den spånar precis bakom mig. Okej, vänta, vi kör kniven. För det är ändå kniv jag ska använda senare. Kom igen då. Okej, du ska bara smita. Kom igen, svampbob. Smit inte. Sådär. Unikitty. Vart har vi dig? Oj, där har vi den där stubben. Någon på borgen där uppe. Jag har inte sett Unikitty. Vart är de? Den här stubben är bra, okej. Men vi lyckades ta dem. Boom. Svampbob. Boom! Kirin. Oh, okej. Okay. Sorry Svampbob. Det känns som att jag typ skjuter lite för ofta. Men du kommer alltid upp liksom. Så det är enklare target. Vänta! Där har vi Unikitty. No, nej! Unikitty! Nej! Svampbob! Svampbob sköt mig. Pst, Kiwi! Har du sett? Vänta, du är min target. Okej, okay, vänta. Sådär, du stod AFK. Men hörni, jag tror att vi har fått smaken av liksom den vanliga kniven. Som ni ser, man kastar den liksom, ja, men relativt fort. Men det är inte liksom jättefort. Så därför är det dags att sätta på spam knife. Vänta lite, det är två stycken svampbob. Och så här ser det alltså ut när man har spam knife. Alltså, kolla in det här. Är det här pay to win? Definitivt, kommer vinna. Det hoppas jag. Har jag liksom en fuskkniv, då borde jag liksom vinna liksom. För att, ja, ni ser. Man träffar ju allt där man liksom, jag vet inte, sikta. Det är bara kolla och liksom klicka så flyger knivar liksom åt det hållet. Det är ganska OP. Halloj. Här kommer jag med mina knivar. Tjena svampbob igen. Och det är alltså två svampbobbar. Men vi måste hitta fler targets. Här borta, här har vi folk. Kan vi få båda två här? En och två. Nice. Var det några fler här omkring? Jag gillar inte, jag lärde mig ett spår av knivar efter mig, det är helt underbart. Där uppe har vi en snubbe. Halloj, oj det är två stycken, okej den fick jag ena. Här, hoppa ner nu. Såhär. Nu har vi en ny target här. Jag kan kasta över. Oh, what, jag kan kasta över vinkeln. Okej, här har vi någon. Vänta. Hej, halloj. Oj. Nu missar jag för någon anledning. Så ja. Säg hej till mitt liv. Nej. Okej, de fick mig. Du är tillbaka och jag är sugen på att kasta mer knivar. Det här är liksom fem gånger omöjligt liksom. För det första, hur i hela friden är det fysiskt möjligt att kasta så många knivar? För det andra, hur kan jag bära med mig så många knivar? Och för det tredje, ja, jag vet inte ens vad det tredje är. Alltså det kommer bara stärka på mig fler omöjlighetsfrågor liksom. Till exempel behöver jag knappt röra armen för att kasta liksom över hela banan. Men att försöka förklara logiken bakom en spam knife, det kanske inte är det som är meningen. Meningen är väl att jag ska njuta och att jag kan kasta oändligt med knivar oändligt fort liksom. Och ingen ska få överleva i mina spår. Herregud, den här snubben som gömmer sig bakom oljetanken. Kom fram!
Alltså vi målar väggarna med knivar liksom. Halloj, där har vi Pastel Summer igen. Vad mer har vi egentligen för abilities? Jag såg att det fanns lite andra saker man kan köpa. Ska vi köpa mer saker på det kanske? För jag menar, det här känns ju nästan så att jag förstör spelet för alla andra. För att, ja, jag kastar så fort. Det blir inte kul för någon, förutom mig då. För mig blir väldigt kul för att, ja, ingen kan överleva mina knivar. Där har vi en snubbe. Och sedan så tror jag att vi har en snubbe där uppe, har vi någon. Det här snubben är en riktig höjdare. Han liksom klättrar upp på alla tak och grejer. Sådär, headshot på rampage. Jag är typ definitionen av en party pooper just nu. Jag är ledsen av det. Jag ska byta nästa runda. Nästa runda så ska jag sluta spamnaifa. Eller vad man nu ska kalla det för. Är någon här uppe? Åh, här har vi någon. Halloj. Och där har vi någon. Halloj. Och där har vi någon. Halloj. Devastation fick jag. Wow. Okej, jag tror att vi måste lugna ner oss lite. Vi tar och kör igång lite med pistolen istället. För att det här, då måste jag liksom sikta och köra sakta. För att de måste också reloada mellan varje skott och grejer. Så vi kör på den här istället så blir det lite mer fair liksom. Och så ger vi de andra lite större chans också. Liksom träffa och grejer. Oh! Okej, rundan är över. Då ska vi ta och kolla in här i shoppen. För att jag vill se vad liksom vi mer har för alternativ. Det finns Tesla, shotgun knife, teleport, hyperbeam, noscope, explosive. Oh wow. Okej, så det finns en hel del val. Jag tycker att vi kör med hyperbeam. Det kostar 15 000 sådana gems. Och så ska vi se hur den här fungerar. Nu vinner ni någon runda här och det är typ, jag vet inte varför. Oh! Okej, det försvann. Jag måste dimma. Så den här kniven, den flyger på 0 sekunder i princip. Alltså den flyger direkt och slår i där man siktar, antar jag. Så det är lite som en pistol fast med en kniv helt enkelt. Och där sköt de mig. Så jag tänkte om det liksom, är det bokstavligt talat bara effekten som jag köper den för? Eller är det så att den är användbar? Kastar man den snabbare eller är det bara att den ser cool ut? Eller vad är liksom syftet? För att om man har, eller tjej, om man är mördaren kanske i en sån här mördarrunda, då kanske det är värt det. Men jag tänker liksom rent logiskt nu, då kan jag lika gärna använda pistolen, eller hur? För att den funkar ju minst lika bra på det sättet. För att det är bara puff, så skjuter man liksom, det är samma sak liksom. Oh, vänta lite. Aha, nu fattar jag, hörni. Den här kan skjuta igenom väggar. Det är väldigt användbart ändå, för att om jag står här uppe, då kan jag stå liksom längs väggen och skjuta ner. Det gäller dock att jag liksom, jag måste sikta uppåt också, men alltså, det ger mig lite skydd i princip, för att jag behöver inte tänka på liksom kanten. Vänta, kan jag stå i tornet också? Kan jag stå här och skjuta ner dit? Det kan jag. What? Kolla, där fick jag en kill. Snubben som gick i korridoren där nere. Hyperbeam är ganska cool ändå och förmodligen väldigt användbar helt enkelt. Så den är inte alls jämförelsebar med pistolen, utan den är snäppet högre minst sagt. Ska se om vi kan ta vårt target då. Det är alltså Roblox och Gusta. Och de befinner sig. Oj, nu försvann de. Okej, vi har en ny target, Roymy. Oj, oj, här är folk. Där har vi dig. Nu ska jag ta fram pistolen. Jag tar fram så här, kolla mitt i fighten här. Sådär. Och sen ska jag se den här snubben. Sådär. Och den där tjejen där. Och den här snubben där. Nej, jag missade. Kom igen, jag måste kunna skjuta. Där, ja. Och sen, Roy, du är tillbaka. Och du fick hävd. Man hade ju bara kunnat göra så här. Att man skjuter genom väggen. Det är inte jätteenkelt att sikta då. Men det funkar egentligen, så jag vet inte riktigt. Den här beamen är lite overpowered kanske också. Just när en person där uppe, så jag antar att jag bara kan göra sådär för att träffa dem. Eller kan jag sådär? Yes, jag fick dem! Vänta, nu fick vi en ny sak här. Det är laser. Vi tar på den då helt enkelt, så det är förmodligen bara att kniven får laser efter sig. Oh! Och den här går inte genom väggarna, det märker jag nu, för att den hade ju träffat den här snubben då. Så frågan är då, vad är syftet med lasern? Eller är det så att den går snabbare kanske? Ah, det är klart, just det. Jag tänkte på att vanliga knivar, de flyger sakta. Så när man har laser, då flyger liksom på direkt. Och den här, den unlockade jag, så att den här behövde jag inte ens betala för, så det är nice. Hur känns det? Tusen tack för att ni kollade på dagens video där jag alltså pratar på lite fuskvapen här i Cat Roblox. Vill ni se, glöm inte att lämna like där för prenumerera på kanalen, slå på din klockan, så hörs vi imorgon i nästa video.